Tjena fan, skål! Sitter här med grabbarna Grus i Defueled. För övrigt världens bästa jävla band, de är så jävla coola de här grabbarna. Fan vad coolt. Ja fan, precis klippet av scenen grabbar, hur känns det? Emil? Svettigt. Svettigt? Det är jävligt skönt, jag avreagerar mig som fan. Här är kanon, Fälle. Torrt i halsen. Sevronowski. Kuken står. Kuken står. Fan, vad säger frontmannen då? Jag tyckte att det var en jävligt bra spelning, alltså, det var lite publik och sådär, men det är sent, vad fan ska man säga. Det var kul, vi hade kul, publiken hade kul. Det är coolt. Ja fan, alltså, det låter som ni hade riktigt jävla kul på scen. Hur länge har ni funnits som Defueled? När startades bandet? Ja, det var väl någon gång 2003. Ja, vilka då? Jag var med. Och så även Kristoffer. Ja, en sångare alltså. Ja. Ja, nej, jag var med alltså, jag startade bandet. Ja, det var coolt. Jag vill passa på att presentera våra nya eminente trummis Johannes här. Han är alldeles nykläckt i bandet här. Han gör ett riktigt jävla bra jobb alltså. Det är coolt. Ja, fan, hörde du coola rykten om att ni släppte ju platta liksom, och hörde jag coola rykten om att en ny platta är på G, stämmer det eller? Ja för fan, det arbetar för fullt nu. Vad blir det för låtar? Samma stuk som förut eller hur känns det liksom? Ja, det kommer bli lite hårdare låtar, snyggare låtar helt enkelt. Snyggare arrangering på dem. Finns det några musöppnare på nästa album? Självklart finns det musöppnare. Det är lite det vi lever för. Jag har glömt bort namnet på den. Men det kan ju vår sångare Kristoffer berätta om, som sitter här. Ja, jag tror att det är Other Side of Nothing du menar, eller hur? Spela fan den ikväll, det gick bra. Jag gillar den här låten. Det är coolt. Fan, det känns jävligt schizofrent det här alltså. Så det var alltså Defueled för Crank It Up!